Nej, fan. Jag är livsfarlig, du. Jävla klantar, Kjell. Ja, det var jag kommer närmare. Den är ju helt livsfarlig. Slå honom, Gisell. Slå honom. En sjögräsfight. Sjögräs, det är sjödjur. Sjögräsfight. Nej. Okej, bara två nu då. Nej, men nej, lägg av. Så. Är du glad? Bra. Oj. Ja. Men jävlarna. Jävla piskor. Havets piskor. Vänta.